Hej och välkomna till Sveklockers lilla sommarartikel kring det här med att köpa bildskärm. Vi ska prata lite grann om vilka typer av skärmar det finns, vad man kan förvänta sig av de olika typerna av skärmarna och lite grann vad man får när man lägger lite extra pengar på det hela så att säga. Vi sitter i en lokal som du kanske känner igen ifrån fredagspanelen och sånt. Nu är det mesta täckt av en stor 32-tums skärm för jag ska använda skärmen interaktivt så att säga. Men vi håller fortfarande på att bygga om. Det är snart semesterdags. Jag går snart på semester. Vi sitter i vad man kallar för naturligt ljus. Det vill säga vi har ett fönster bakom kameran som lyser in i rummet. Och det är växlande molnigt ute. Så att det kan vara så att det kanske förändras lite grann under takt med att jag sitter här och babblar på så att säga. Den här videopresentationen kommer tala ganska kortfattat lite grann om det här med behovet och vad du kan tänka på. Sen finns det knutet till den här videopresentationen finns en lång artikel, en djup artikel som verkligen går in i detalj på all teknik. Så jag har satt tre stycken kategorier att utgå ifrån. Spel, jobb, och jobb kan ju då vara helt vanlig användning. Alltså surfa på webben, skriva texter, Excel. Det kan också vara sådana saker som att programmera, koda. Överhuvudtaget bara lite allmänt använda skärmen på olika sätt. Och pro, det kan vi räkna sånt där du faktiskt måste ställa krav på skärmen att det här lite grann kan jag svära mina pengar på så att säga. Om det är så att du yrkesmässigt gör det eller om du är en halvprofessionell eller semiprofessionell, till exempel en väldigt entusiastisk fotograf, så kan man fortfarande vilja ha ganska höga krav på skärmen. Vi kan börja med det behov som är kanske enklast att hitta en produkt runt, och det är förstås spelskärmar. Är du bara ute efter att spela spel så kan du satsa alla dina fina tusenlappar direkt på en renodlad gamingskärm. Det finns inget behov av att leta efter någonting värre eller större. Men du kanske å andra sidan får tappa en del fördelar som finns med en annan typ av skärm, alltså mer allround-inriktad skärm. Och vill du ha lite både och, du vill både sitta och surfa, du vill spela, du vill kanske jobba på den här skärmen, du kanske vill jobba längre perioder på den här skärmen, så finns det den typ av skärm man kallar för allround-skärm eller allmän skärm så att säga. Då kanske du måste kompromissa lite grann i fråga om spelkvalitet eller vice versa kanske kompromissa lite grann i fråga om hur användbar och behaglig bilden är. Och den tredje kategorin som vi kommer ta upp är då premiumskärmar, alltså skärmar som egentligen faller under både allround-skärmar och spel, men också har den här höga extra kvaliteten i fråga om exempel färgåtergivning, där du så att säga inte gör så mycket kompromisser på något plan egentligen. Det finns också en fjärde kategori som inte kommer att ta upp, och det är ju yrkesskärmar som är renodlade, gjord för exempel grafiker, fotografer och så vidare. Videoredigering, sånt som är specialistbehov. Tar vi inte upp den här gången, kanske kommer det i framtiden. Ja, vi börjar med gamingskärmen. Det här är inte så helt komplicerade skärmar. Vi har TN-paneler, alltså de enklaste möjliga typerna av paneler som finns. Vad du får räkna med där är kanske att du har besvär med betraktningsvinklarna, att så fort du flyttar huvudet lite grann åt sidan så kommer du få lite olika typer av färgskiftningar. Det kan också vara så att till exempel en VA-panel. Den här 32-tummaren är en VA-panel. Och det syns inte för mina ögon, men det syns i kameran att jag får lite konstiga gröna skiftningar precis i kanten. Ett typiskt exempel på hur betraktningsvinklar kan slå olika beroende på hur du sitter, men också hur du försöker dokumentera det här med betraktningsvinklar. För det kan vara så att kameran ser ljuset från skärmen på ett annat sätt än dina ögon. Och här är ett sånt typiskt exempel. Det ser grönt ut på videon. Det ser absolut inte grönt ut i praktiken för våra ögon. När du lägger dina pengar på en gamingskärm så får du med sådana saker som 144 Hz frekvens, kanske 120 på lite äldre modeller. Kanske lite högre än så också. Det börjar komma modeller som kommer klara 180, 200, till och med 240 Hz. Jag börjar dyka upp på tapeten. Det kommer hända mycket saker under hösten där. Men syftet är förstås att uppvisa så hög bildfrekvens som möjligt. Så du kan få med de här reaktionssnabba spelen. Så att det verkligen funkar som det ska. Och jobbar också med reaktionssnabba spel. Eller jobbar med, spelar du reaktionssnabba spel? Kanske också jobbar med reaktionssnabba spel. Så det är viktigt med låg latens. Det vill säga det ska vara kort fördröjning från att du trycker på knappen till att det faktiskt syns på skärmen. Nackdelen som jag alltid utmärker TN-paneler är då den här ganska usla, arsliga färgkvaliteten. Egentligen inte så mycket färgerna i sig. Det är snarare så att betraktningsvinklarna är så otroligt besvärliga, usla. Du måste verkligen sitta rakt mitt på för att få färgerna
flyttar lite åt sidan, det räcker som 1-2 grader, så har du inte längre samma ljus in i ögonen. Och det här problemet är kanske på en nivå där man känner att det gör inte så mycket. Och fine, så får det vara. Men det är faktiskt så att när du sitter framför en TN-panel, så det är ljuset som kommer från hörnet kontra det som kommer från mitten. Det är ett annat typ av ljus och det är ett fysikaliskt faktum. Det går inte att undvika. Men det kan fortfarande vara så att det är tillräckligt bra för just dina behov. Och är behoven att spela spel så brukar det funka rätt bra med TN-skärmar. Framförallt får man bra skärmar som klarar med höga frekvenserna, har låg latens, de är gjorda för att spela spel på. Och man får dem för ganska vettiga summor. Så vad vinner man då på att kanske kliva upp lite grann i pris och betala för en lite bättre skärm? Det kan röra sig om kanske några hundralappar, det kanske kan röra sig om 1000 lappar. Och det man framförallt vinner på är att man kan få en större pixelmatris. Vi kan driva en 25-60-1440 skärm på det sättet, till och med 4K-skärmar. Då bör man förstås matcha med ett grafikkort som orkar med och driver den upplösningen också. Du kan få sådana saker som eftersläpsreducering, det vill säga att du, panelen, rättare sagt belysningen bakom panelen, kan släcka ner i takt med att panelen uppdateras. Det här är ett väldigt effektivt sätt att få bort sådana saker som eftersläp. Vi har gjort flera tester på det, vi kan, och har som exempel här också hur det kan se ut. Så när det här funkar riktigt, riktigt bra. Det som också brukar dyka upp på framförallt nya skärmar när du går upp i prisklass är ju sådana saker som adaptiv synk. Det kan vara Nvidias G-Sync eller AMDs då FreeSync. Konkurrerande teknik åstadkommer ungefär samma sak, har ungefär samma resultat. Det är väldigt produktberoende kanske i första hand. Så det är sådant typ man får läsa med testerna. Men det här är framförallt en finess för dig som gillar att spela kanske inte så tävlingsinriktat utan mer upplevelseinriktat, så att du vill försöka behålla bästa möjliga flyt och slippa sådana saker som tearing och bruten grafik eller att det rycker till och hoppar till och sådana saker. Det är inte samma typ av klassiska TN-problem. Du har till exempel tillgång till fler färgnyanser, du behöver inte fejka fram nyanser, du får med för mindre flimmer i bilden och det kan vara sådana saker som gör att den faktiskt också får lite mer olagenskaper men i slutändan också är behagligt att sitta vid. Särskilt när vi pratar om att sitta och spela timme efter timme, som det lätt kan bli, sommar, semester och så vidare. Är det då lite mer än spel du tänker på och du vill ha skärmen till lite blandade jobb, så har du förstås alltid allround-skärmarna. Finns i alla priskategorier från strax under 1000-lappen upp till flera tusen. Du har också alla typer av paneler. Det finns fortfarande till exempel TN-paneler, fast inte gaming-anpassade då. Du har IPS-paneler som ger lite bättre färger och framförallt bättre försäkringsvinklar. Du har de IPS-liknande teknikerna som kallas för PLS och AHVA, som du inte ska blanda samman med VA-paneler som är en tre typ av panel. Det här är som sagt en VA-panel, har en kombination av egenskaper som ligger någonstans mitt mellan IPS och TN. Det viktiga är att i den här kategorin så har du typ inga stora krav åt vare sig något håll. Du får inte de bästa färgåtergivningen, du får heller inte de bästa gaming-egenskaperna och så vidare. Men du får just de här allround-egenskaperna. Vad du vinner jämfört med att lägga samma summa på en gaming-skärm så får man en allround-skärm. Oftast tillgång till en större pixelmatris, det kan vara 25-60x1440 pixlar. Du kan få, om du väljer då IPS, PLS eller AHVA, få en bättre färgåtergivning. Vad du inte får är förstås de här viktiga gaming-egenskaperna som att kunna nå högre frekvenser. Du är oftast låst vid 60 Hz, kan sällan nå högre, kanske kan överklocka i det fall, men kanske 10-20% i bästa omständigheterna att du kommer upp dit. Men du kan fortfarande välja att lägga en del extra pengar på även en sån här skärm. Vad du vinner då är i första hand lite bättre färgåtergivning. Du vinner också kanske då den här större panelen som jag pratade om, inklusive 4K-upplösning. Du får tillgång till sådana saker som bättre reflexfilter, sådant som kan hantera till exempel solljus eller som exempel nu när solen går i moln, att det inte påverkar skärmen lika tydligt. Det är typ den typ av egenskaper som du vinner i, när du går upp i priser. Och det är lite mer av den här med jobbskärmen, kontorsskärmen, känslan och sånt. Här är det svårt att hitta just de renodlade gaming-egenskaperna. Men det där kan också lite grann bero på hur du spelar spel.
För det är inte säkert ute efter just den höga frekvensen och den här reaktionssnabba spelen. Du kanske spelar strategispel, du kanske väljer någonting som är väldigt grafitungt för spelupplevelsens skull och så vidare. Här kan det faktiskt funka rätt bra med de här typerna av skärmarna, även för spel. Och man kanske vill ha skärmar som klarar både och, alltså både den här kontorskänslan och gamingen och de höga frekvenserna och de här milda eftersläpen och den låga latensen och suverän färgåtergivning. Och det finns sådana skärmar. Vi kallar dem kort och gott för premiumskärmar just nu. Det som utmärker dem är det är betydligt högre pris. Du får gå upp ett par tusen kronor, men du får den här kombinationen av egenskaper som jag precis sa. Paneltekniken på de här skärmarna är nästan uteslutande IPS eller då IPS-liknande tekniker som AHVH. Det kan vara en AHVH-panel i apparaten, men det står IPS på kartongen därför att IPS är så pass inarbetat varumärke. Men vi pratar alltså om bra betraktningsvinkel, bra färgåtergivning, stora pixelmatriser, liten latens, förmåga att gå upp i frekvens 144 Hz och uppåt. Och just nu, när detta spelas in, så finns det inte så mycket skärmar som har de här lite enklare egenskaperna. Vi har till exempel inte 1920-1080-skärmar som fyller de alla kraven, utan just nu så är det alltså premiumprodukter, bra många tusen lappar. Och det innebär också att när du väl kliver upp i pris så vinner du kanske inte så mycket extra egenskaper, utan det är verkligen från början en bra skärm. Men det kan vara sådana finesser som att du kommer in då G-Sync eller FreeSync och att du får tillgång då till bättre stativ, bättre reflexfilter och sådana saker som ytterligare får den att funka i en mera kontorsmiljö eller arbetsmiljö eller hantera då ett sånt där besvärligt rum som vi just nu sitter i. Det är framförallt i den här kategorin vi kommer se ganska mycket nyheter under höst och vad jag också räknar med vinter. Inklusive lite mer exotiska skärmar då som är exempel ultrabreda, går upp i väldigt höga frekvenser och liknande. Men den här kategorin skärmar har visat vara populär därför att man börjar inse att en skärm ska funka till mer än bara spel. Och man kanske både spelar, jobbar och faktiskt svär lite av sin brödföda på sin skärm. Och vill gärna ha en skärm istället för att titta med tre olika skärmar för tre olika typer av behov. Det finns mycket att läsa, det finns mycket att diskutera, det finns mycket att prata om runt tekniken kring skärmar. Det här var egentligen bara en kort sammanfattning av vad som gäller. Vad du kan göra förstås är att läsa artikeln, se vad som står. Där kommer det gå mer på djupet om exakta skillnader mellan olika paneler. Vad innebär med frekvens? Hur ska du tänka när det gäller storleken på skärmen eller pixelmatrisen och så vidare. Lång läsning, men förhoppningsvis väldigt givande läsning i längden. Tackar för mig.